Bak onlar gidecek. Ben mi? Asi det är bara grädde. Det är jävla gott med grädde. Nej. Filmar du inte? Ja, filmar. Alltså det är så jävla gott. Nej. Och så går den där in. Hur det med YouTube nästa. Här är ny som där. Vad fan ska han ny för? Ja, men jag sitter sugen på den där. Men vad ska vi ha en ny typ av hudan? Jag ska sparka. Men ge det då! Alltså Victor, den blir bra.